skogsunda där det var som ingen annanstans. Mina grabbar var bra, vi sprang från bänge snabbt när vi rök i ner. Man tog ett tänkt i färgsvans. Uppsala första på festivalen är tradition. Som klarskren i gyllenkoppen med urinprov. Gått sina kläder, det har en särgärda plattorna bor. Passar i god tid för ingen av oss kommer i redaktion. Hylla kunde bara hundra, hundra efter mycket. Bibblar gick i en brundare, dumma efter fixen. Guldkedja för några hundra lax med hundra kärlekscykel. Han måste vara från Uppsala som den bästa musiken. Går på kameran eller på kort. Kolla, den höjer bas. Thank you.